Det finns en studiehandledning som hör till den här serien. Den ser ut så här. Man kan få den gratis från om man kontaktar Utbildningsradions kundtjänst på telefonnummer riktnummer 08 784 4240. Alltså 08 784 4240 och det gäller under kontorstid. För 12 000 år sedan fick det första trädet fotfäste i landet. Det var björken som vandrade in på den tundra som isen lämnat efter sig i Skåne vid avsmältningen. Det tog 4 000 år innan den smält helt och skogen brett ut sig över landet. Den liknade ganska säkert en fjällbjörkskog med dess rikliga örtflora. Ungefär 1000 år efter björken kom tallen efter söderifrån. Men den förmådde inte följa björken så högt upp mot trädgränsen. Den föredrog torrare och magrare marker. I ett par 1000 år dominerade därefter björk och tall tillsammans, men i betydligt glesare och lägre bestånd än i dagens skogar. Men temperaturpendeln fortsatte att slå över mot varmt. Och mycket snabbt, på ett årtusende, invandrade ädla lövträd i södra Sverige. Här var föregången av hassel som bredde ut sig kraftigt och bildade egna skogar. I ordets egentliga bemärkelse var skogen full av nötter. Förmodligen till stor glädje för de människor, kanske några tusen stycken, som vid den tiden befolkade landet. Hasseln har förmåga att leta fram de bästa jordarna, en egenskap som även eken har. Och de här två trivs dessutom tillsammans. Men även lind och alm vandrade in i den allmänna värmeyran och bidrog till mångfald och yppighet. Man har med hjälp av pollenfynd i torvmossar kunnat belägga att dessa ädla lövskogar utbredde sig ända upp till Jämtland och Västerbotten. Floran var rik och djurlivet likaså. Men så, för ungefär 3000 år sedan inträffade ånyo ett scenskifte. Värmetoppen var passerad, temperaturen sjönk. En första påminnelse om att vi är på väg mot en ny istid. Och detta passade tydligen granen som kommit in i landet österifrån, norr om Bottenviken. Och den vandrade nu snabbt söderut i landet. Vid Kristi födelse hade den nått mellersta Sverige. Den hade god hjälp av björken som tillåter granen att växa upp under sitt beskärm. Och som tackade genom att tränga undan de förhärskande lövskogarna. Samtidigt vandrade boken in i Skåne från Danmark. Men att vandra mot norr mot en sjunkande temperatur är svårare. Den fick starka fästen vid det stora godsen, men den hann aldrig längre än till Smålandsgränsen. Och där möttes den av granen som under det senaste seklet i hög grad också gynnats av människan. Man utnyttjade givetvis skogen under årtusenden för jakt, för vedbrand, till bete åt sina djur, till lövtäckt och sina byggnader. Men en mer systematisk försäljning av timmer inträdde först under slutet av medeltiden. Och det var skogarna på västkusten som på grund av sitt läge nära havet blev attraktiva. Danskarna var då herrar här och de använde tydligen Bohuslän mer eller mindre som en vedbod. Och många danska städer och slott är byggda med virke från bondsågar nära kusten.
Det var eken man först och främst ville åt. Och den var lättåtkomlig för de ädla lövskogarna täckte både öar och kustområde. Även om man har svårt att tro det idag. Men på en del reservat kan man få en bild av det ursprungliga tillståndet. Skagens fyr, det var en jättebrasa som brann dygnet runt, eldades i mer än 100 år med virke från Bohuslän. En period var det Hansans koggar som förde virket ut i Europa. Man hade köpt rätten att fritt avverka för en billig penning. Senare övertog holländarna trävaruhandeln. Bohuslän och Halland blev också osedvanligt hårt härjade av de talrika krigen mellan danskar och svenskar. Ett av dem fick namnet Brännefejden, då svenskarna roades med att bränna upp 2000 bondgårdar. Mellan krigen tvingades bönderna att lämna skatt i form av bränsle till alla de bastanta och säkert mycket hårdeldade fästningarna i trakten. När Bohuslän slutligen blev svensk 1658 var ekskogarna fullständigt skövlade. Hårt betade ljunghedar hade kommit istället. Och landskapet var så fattigt att frågan om att lämna tillbaka det till Danmark igen dök upp en bit in på 1700-talet. Linné konstaterade på sitt ordknappa och precisa sätt. Skogsbristen är här den svåraste. Hela trakten är naken. Fast i forna tider skogen täckt alla berg. Men så gick sillen till. Och vi har nästan svårt att tro dåtidens målare. Men eftersom vi har filmiska bevis från den sista sillperioden vid sekelskiftet kan vi ändå föreställa oss vilka otroliga mängder sill som kunde landas i de bohuslänska fiskelägena. Sillen kom i perioder. Den längsta varade mellan 1752 till 1808 och den betydde ett oerhört uppsving för landskapet. Folket strömmade till. Bostäder och bodar byggdes. Man kokade tran i över 400 vedslukande kokerier efter kusten. Man byggde bryggor och båtar. Och inte minst gick det åt silltunnor. Ett år utskeppades från Uddevalla 24 000 tunnor sill. Allt detta satte ytterligare press på skogen. Nu var det inte bara kusten som var skövlad. Ljunghedarna bredde ut sig långt inåt landet. Och ljungriset var faktiskt det som fick ersätta skogsbränslet. Man gav sig ut på hedarna och skar av riset och rullade ihop det till stora paket som man fraktade hem över både land och vatten. Och detta höll man på med långt in i detta sekel. På Orust kommer man väl ihåg hur man använde ljungen till bränsle. Och ju torrare det var till fortare brann det upp. Men att det skulle man ha baka med en stor ugn och sånt där, då var det ju lika gott att det inte var för torrt. Så att det, ja, det var ganska vanligt överallt alltså. Passade bra med ljung tillbaka på något vis? Eftersom man ja, det gjorde det. För det flammade så bra. Kakorna stekte sig fort. Och blev väldigt goda. Men ljungen räckte trots allt inte långt.
vid kusten har ju Driveden alltid varit en självklar rättighet. På vintern drog man ut på isen till öarna för att finna bränsle. Det var alltså var brännbart, så, men jag får säga att det hela Tegnerö var ju mindre skog än var längre något land. Det var ju mer, och det var ju då jordbrukare högg sina stora trän, så kunde ju så kallade törpare, de kunde för då använda den kvisten, och de använde de som bränsle på det spis och kakelugnar. Något annat bränsle då? Ja, det var de ställen som de hade törvmössa. Ja. De har jag själv varit med och tagit upp, så det vet jag. De var väldigt bra. De motsvarade koks på så vis att det blir inga eldflammor. Nej. Utan de var ju törv. Jag har ju mössa som de fick gjort en. De kunde lägga en törva på glöden på kvällen. Och då hade de eld i morgon. Har man använt något annat bränsle än ljung då här i trakterna? Men det var ju mera sällsynt. Men att det var utav kogödsel som det torkade och så. Verkligen? Ja. Men det var inte många det. Utan det var sådana som hade lite ont om bränsle. Ja, det måste det vara, ja. Så torkade det. Men det var väl mest i elda spisen alltså med. Ja, inte i bakugnen i varje fall? Nej, det tror jag inte. Det hade väl blivit hoppas det. Kanske för mycket smak, ja. Ja, det kan tänkas. Men de torkade mot någon vägg då, eller hur? Nej, och de vände dem, eller också kunde de sätta ett par sådana där kokor mot varandra. Det gick an de med. Stora delar av västra Sverige befann sig under 1800-talet i samma predikament. Ett annat utarmat område norr om Borås kallades till och med för svältorna. Och där for August Strindberg igenom med tåg, och hans snabbskiss tyder på att han var frustrerad av anblicken genom kupéfönstret. Ljung, sten, en, småtall, våt tuväng, hårdvall, stenregn, skorviga björkar, stenvälta med enskelett, ensvälta utan ljung med starrtuvor och sten, björkmosse med stenknallar och mjölonris, ung tallmo med en, björk i ljung, därpå en torvsvälta och så floden Lidan. Även det inre av Götaland hade börjat att skattas på sin skog. Man körde ut timret till Vänern och flottade genom fallen vid Trollhättan genom Göta älv. Och Göteborg var under 1600-talet landets näst största exporthamn av trä. Specialiteten var hela träet till skeppsmaster. Det är inte en slump att denna plats fått namnet Masthugget. I Halland ledde avverkningarna efter kusten till att sanden från dynerna började vandra in över land. Och detta noterades av en annan litterär storhet, Esaias Tegnér, som en tid vistades i Varberg för att kurera sin hälsa. Detta är Nordens sanddosa. Icke ett träd, icke en skugga, icke en grön fläck så långt ögat når. Blott flintskalliga berg och saltvatten och skrivsand. Men man lär tro att det är med fula ställen som med fula fruntimmer. De är nyttiga för hälsan. Nu var nog Tegnér mer sakkunnig på fruntimmer än på natur. Och det kom andra konstnärer som bättre förstod att uppskatta denna miljö. Varbergsmålarna med Nils Kröger i spetsen, som med kärlek och ekologisk blick återgav det nerbetade landskapet, det vindpinade träden, de långa stengärdsgårdarna och de vidsträckta hedarna där röken på vårarna berättade om att djungeln brändes. För när en ljunghed betats tillräckligt länge tar risen överhand över gräsen. För att återställa balansen brände man heden vart åttonde eller vart tionde år, och man fick då gräsväxten tillbaka. Men naturligtvis innebar det en fortlöpande utarmning av den forna skogsmarken. En orsak till nedslitningen var också att djuren i trakter med ett havsklimat kan hållas ute på bete nästan året om. Ändå erbjuder dessa så kallade atlantiska hedar en tilltalande anblick med sina öppna vyer med ginsblommor på försommaren och ljungen i massiv blomning på hösten.
I det svenska landskapet var man nog mer rädd om eken än i det danska. Det gällde inte minst adeln som vårdade sina ädla lövskogar för jaktens skull. Och kronan gjorde heller aldrig några anspråk på adelns ekar, och därför har det alltid hängt ihop med slott och herresäten. Men även bönderna hade anledning att vara aktsamma om eken på grund av det överflöd av ollon som eken bar med jämna mellanrum. Att släppa svin i ollonskog på hösten blev mycket betydelsefullt ur ekonomisk synpunkt. Det tyder både skattelängder och landskapslagar på. Man vet till exempel att tre bönder som ägde en ekklädd ö i sjön Åsnen i Småland kunde år 1619 ta in 600 svin från grannarna på ollonbete för att gödas till julslakten. Samtidigt med att Sverige utvecklades till en stormakt ökade också behovet av ekvirke till flottan. Och det var inte små behov heller. Till ett enda linjeskepp kunde det gå åt 2000 ekstammar. Det motsvarar ett 50 hektar stort kalhygge med bara ek. För att försäkra sig om tillgången lade staten helt sonika genom en lag beslag på alla ekar, både på böndernas skattejord och på allmänningarna. Eken blev ett regale. För bönderna blev detta en stor börda. Ekar som slog rot i åkern eller i åkerkanten fick inte fällas utan skulle stå kvar i sekler och skugga och försura jorden. Unga ekar och adelsmän ska man hata, hette det i ett ordstäv. Och det var många ekplantor som rycktes upp innan det hunnit räknas in av kronojägaren. Däremot var det svårare att dölja om man hade avverkat ett större träd. Nitiska skogvaktare som faktiskt hade provision på böterna stämde bönderna inför tinget. Det fanns hejderiddare som det hette som åklagade flera hundra bönder under sin tjänstetid. Anklagades Tore Sunnerbo för olovligt skogshygge på 10 stycken ekar. Böter utdömdes för varje ek, 9 daler silvermynt samt skyldighet att plantera och vårda 2 unga ekar för varje huggen ek. Dessutom 6 mark till häradet och 6 mark till åklagaren, skogvaktaren Grundel. Eftersom Tore Sunnerbo är i bittraste nöd och armod är ingenting hos honom att hämta utom åkerns redskap eller någon enda ko eller get, och därför anhölls att den åtalade måtte plikta med kroppen. Exekution med gatlopp anställdes omedelbart. Oppositionen mot de orimligt grymma straffen tilltog. Under inflytande av liberala idéer fick bönderna under 1800-talet stegvis äganderätten åter. Men än idag står enstaka ekar kvar på åkrarna som minne av regalet. Men hur skulle då marinen kunna försäkra sig om ekvirke? Genom ett riksdagsbeslut 1829 avsattes en hel kungsgård på Visingsö för ekplantering. Bönderna på ön tyckte att det var en stor skam att avsätta bästa åkerjord till skog. Men här uppstod nu en möjlighet att pröva något nytt, nämligen skogsplantering och skogsvård. Och det misstag som gjordes har säkert berikat vår kunskap om ekskötsel. Och nu står de där i alla fall ekarna, ungefär som man avsett. Och domänverkschefen avlät för några år sedan ett brev till chefen för marinen där det stod: vi vill avverka ekarna nu, herr amiral. Thank you.
När nu amiralen inte visade någon större köplust så har inte det varit någon katastrof. Kvistfri grov ek som duger till faner är det högst betalda virket i landet för närvarande. Det finns dock en fin poäng i historien. Vid flyttningen av Vasa till det nya museet ska ett i detalj rekonstruerat batteridäck byggas för allmänheten. Och till det åtgår både knän och bjälkar och däcksbräder. Och Domänverket har skänkt virke från Visingsö just till det ändamålet. En del hamnade till slut där det skulle. Elden har varit ett viktigt redskap för människan då hon utnyttjat skogen. Svedjebruk har förekommit oavbrutet från hedenhös ända in i detta sekel i vårt land. Globalt så förekommer det fortfarande. Man hade observerat att om man hugger ned skog så frigörs markens växtkraft. Som man sedan spädde på med askan från bränningen. Och detta näringsförråd kunde sedan utnyttjas för att odla råg som man sådde direkt i askan. Det här är en rekonstruktion som Nordiska museet filmade i Dala Floda på 30-talet. Eftersom korna gick lösa i skogen var det nödvändigt att stänga in sveden även om den bar skörd endast en eller ett par år. Om jorden var bra hände det att man hackade eller harvade upp jorden och förvandlade den till åker för gott. Men mestadels fick gräset komma in och omsider vandrade skogen in igen. Många av våra urskogar har på det sättet förvandlats till växtliga ungskogar. Skörden blev ofta ganska god, inte minst gällde det i finnmarkerna. För i flera omgångar under 1500- och 1600-talen flyttade nämligen svedjebrukare från Karelen och Savolax till de mellansvenska skogsbygderna, lockade av kungliga dekret om skattefrihet i 6 år efter inflyttningen. Efterhand blev förhållandet kärvare mellan parterna. För kronan blev det allt viktigare att gynna bergsbruket som hade stort behov av skogsarealer. Och svedjandet förbjöds i bergslagarna i lag. Och straffen för överträdelser blev även här hårda. Endera krigstjänst eller förvisning till nya kolonin i Delaware. Några större motsättningar mellan finnar och svenskar förekom annars inte. Svenskarna bodde och brukade hellre jorden i dalgångarna medan svedjefinnarna valde att bosätta sig på höjderna där man hade samma lättbrukade jordar som i Karelen. Här uppstod nu en bebyggelse med finska särdrag. Stolphus, torkrier, bastu och det mest typiska pörtet eller rökstugan med en eldstad utan skorsten men täckt med stora stenar för att bevara värmen. Efter varje brasa öppnar man sedan rökgången mitt i stugan och släpper ut röken. Finnarna var inte bara skickliga svedjebrukare utan också idoga nyodlare. Det vittnar alla odlingsrösen vältaligt om. Man var angelägen om att få den jord man tagit upp skattelagd som en bekräftelse på äganderätten. Man uppnådde ett visst välstånd och höll på sitt språk och sina seder. Men så bröt då bergsbruket in i bygderna. Och det betydde genomgripande förändringar. Vare sig det var fråga om järn, koppar eller silver så fanns det bara ett sätt att få loss malmen på. Och det var genom att hetta upp berget så det sprack. Tillmakning. På
På eftermiddagen reste man veden mot schaktets väggar. Man tände på kvällen och lät det brinna under natten och sen kunde brytningen börja på morgonen. Det var inte många decimeter man kom in i berget för varje brasa. De här scenerna är från Sala silvergruva där man en dag varje sommar återupplivar tillmakningen. Vedåtgången var stor. Det gick åt 2-3 gånger så mycket ved som man fick loss malm räknat i volym. För det här dagbrottet har det alltså gått åt lika mycket ved som kan travas i det, plus en hög ovanpå som är minst lika stor. Men det var inte bara till gruvorna som det behövdes skog. För den fortsatta hanteringen tarvades kol. Bruksägarna fick hjälp av kronan. Bergsbruket var en helig ko, eller i varje fall en mjölkkossa, det vill säga ett fint skatteobjekt. När ett bruk fick sitt tillstånd ingick rätten att avverka på statens skogar. Och vidare så avstod man åt bruken att uppta skatten på böndernas gårdar runt omkring bruken. Och denna skulle då erläggas i form av kol istället för kontanter. Bönderna misstyckte inte som regel, man låg hellre ute i skogen ett par veckor och kolade än att lämna ifrån sig reda pengar. Men det blev i alla fall ett koltvång som band bönderna till bruken och det blev allt svårare att hitta skog till att svedja. 100 000 milor om året kolade man som mest i landet. Böndernas arbete för bruken kulminerade under vintern. På ett bruk i Dalarna, Säfsnäs, var ett 40-tal personer anställda vid själva bruket. Men under vintern var 1 000 personer sysselsatta med huggning och kolning och körning i skogarna. Bergsbruket var verkligen en näring med goda spridningseffekter i bygderna. Kolet gick i första hand åt till masugnarna som togs i bruk under 1500-talet. Där smält man ned malmen och delade upp den i tackjärn och slagg. Man kunde kontinuerligt fylla på malm och kol uppe vid kransen och fortlöpande tappa ut tackjärnet nere ur stället. Också i den efterföljande processen hammarsmidet gick det åt kol. Tackjärnet glödgades så att det kol som fanns i tackjärnet efter masugnen oxiderades. Den stora smälthammaren bultade ut järnet så att det kunde delas upp i mindre stycken som sen hamrades ut till slutprodukten, stångjärn. Ett halvfabrikat för fortsatt smide, i sekler vår största exportartikel. I hjärtat av den uppländska bruksbygden vid Österbybruk har vi försökt visa hur mycket bränsle som gick åt vid de metoder man använde under 1700-talets bergshantering i Sverige. För att bryta loss 1 ton järnmalm i gruvorna vid tillmakning så åtgick 5 kubikmeter ved uttryckt i löst mått. Vid rostningen och vid masugnsprocessen åtgick det en stor mängd träkol, mycket, mycket mer än det här. Men vi har försökt räkna om det till ved istället och funnit att det gick åt 20 kubikmeter ved för att smälta ner den malmen till tackjärn till ungefär halva vikten. Den sista processen ägde sedan rum i den här typen av smedjor som finns här vid Österbybruk. Även där gick det åt stora mängder träkol. Vi har räknat om även den.
till vederfunnet att det går åt 20 kubikmeter ved för att framställa det stångjärn som var slutprodukten i hela processen. Sammantaget gick det alltså åt för att bryta 1 ton malm och framställa 350 kilo stångjärn, 45 kubikmeter ved. Och mycket snart upptäckte man att skogen inte räckte till. Staten förbjöd allt smide i de områden där malmen fanns. Smedjorna i Bergslagen fick flytta dels västerut till Värmland och dels österut. Det var därför som man i en enda socken i Fällingsbro mellan Bergslagen och utskeppningshamnen i Arboga inom loppet av 100 år fick anlägga inte mindre än 24 hammarsmedjor vid de små fallen där åarna rinner ut på slätten. Och herrgårdarna och namnen på dem, Åbyhammar, Rockhammar och Österhammar, påminner om storhetstiden. Men lika fullt uppstod det kolbrist. Staten var inte främmande för fortsatta kraftfulla ingrepp. I Norrland stod ju skogen nästan orörd. Och man gav nu tillstånd att etablera bruk efter kusten med tillgång till kronoskog. Gallströms bruk söder om Sundsvall var det första. Det fick sitt privilegium 1673. Och här fick verkligen berget komma till Muhammed. För malmen skeppades ända från ute och hit där skogen fanns. Man var sannolikt inte rädd för transporter. Som mest fanns det 40 hyttor efter svenska ostkusten och 7 i Finland som försörjdes med malm från Utö och Dannemora. Också i Småland blomstrade järnhanteringen. I skogarna runt Lessebo finns det gott om gamla kolbottnar. Var det ett bra läge för en mida? Det var väldigt bra läge. Det ligger bara ett hundratal meter från sjön. Och man körde ju kolryssarna över sjön ner till bruket. Det var oerhört svårt att ta sig fram genom skogen. Utan det var vinterförslor över sjön. Och vilka dagar hade man då? Man också. Så? Hästen var inte... Den var mycket sällsynt. Jag så tänker mig någon häst har gått i den här terrängen. Hur stor omfattning hade den här verksamheten? Den var väldigt viktig för bönderna. Det var en oerhört viktig del som var integrerad i bondeåret. Och bönderna levererade väl, låt mig säga, 100-150 dagsverken per år till bruken i form av kol, körslor, malm och malmkörslor. Hur hårt bundna var de till bruken? Man var mycket hårt bunden. Man hade en gång undertecknat ett kontrakt att man skulle leverera en viss mängd kol per hemman. Och det gällde sen för alltid för respektive hemman. Och man fick acceptera de priser som... Ja, bönderna var ju rätt duktiga på kolstrejka. Det kan man kanske inte tro. Utan så fort som det blev bråk om svedjor, rätt om svedja, vilket var ett måste för bönderna. Och när priserna var låga så kolstrejkade helt enkelt. Och tvingade bruksägarna med på överenskommelsen att man skulle höja priserna och man fick svedja. Ja, så var det så viktigt? Det var oerhört viktigt. Svedjan var ett måste för de småländska bönderna. Och svedandet och kolandet, det var en mycket stor del av utkomsten. Jag tror inte att småländska bönder hade haft någon större möjlighet att klara sig om de inte hade haft både ett omfattande kolning och ett omfattande svedjande. När kulminerade den här verksamheten? Under förra delen av 1800-talet. Vi får säga så där 1830-1840 så nåddes en kulmen och sen kom ju kriserna snabbt efteråt. Och sen emigrerade man? Ja, det gjorde man en hel del. Men jag menar nog att... Man kanske överdriver lite att det var fattigdomen som drev ut människorna. Det var nog också drömmen om lyckan i Amerika. Och vi har ju vår gamle vän Karl-Oskar Nilsson på Kåpamogen. En mycket märklig bonde som Vilhelm Moberg gjorde till en ganska omöjlig bonde. Karl-Oskar gick och tittade efter odlingsbara områden. Han letade efter blivande åkrar. Men han kolade aldrig mila. Han brände aldrig svedjeland. Han körde aldrig kolas. Och han tog aldrig upp med malm. Hade han gjort detta så hade hans villkor varit betydligt bättre. Ja, det är någon med det. Ja. och sen brakade det här samman i alla fall, Bergsbruket. Det gjorde det när konkurrensen blev övermäktig från mellan Sverige och från centrala Europa. Och det blev mycket svåra tider kan vi säga för bönderna i mitten på 1800-talet. Det var nog många bönder som var oerhört oroliga på framtiden. Och vad kom istället? Ja, problemet löser sig rätt snart. Istället så kom sågar, massaindustrier, träsliperier och inte minst glasbruk. Så vi kan nog säga att det svenska glasriket eller det småländska glasriket växte upp på järnrikets grund.
Och kolrisen blev utbytt? Den blev utbytt mot vedhäcken istället. Och det fortsatte man långt in på 30-talet. Bönderna levde länge i träåldern. Nästan alla redskap var av trä. Gärdsgårdarna runt Svedjer och Inägor tarvade mycket virke. Bostädernas utseende i olika delar av landet skvallrar om tillgången på skog. I norra Dalarna stod de timrade och storslagna husen tätt. Men en sak var gemensamt för hela landet. I köket fanns det en öppen eldstad utan spjäll. Den fungerade som en ljus- och värmekälla och som kokplats. Men den hade en fruktansvärt dålig bränsleekonomi. Det var högst 10% av energin som kom det inneboende till godo. För att råda bot på bränslebristen i landet gav man i slutet av 1700-talet en greve Kronstedt uppdraget att titta på något nytt. Och det gjorde han verkligen. Resultatet blev kakelugnen med spjäll som man kunde reglera lågan med och vertikala rökgångar där röken fick avge sin värme till kaklet. Och framsteget var betydande. Energiutnyttjandet steg till 50%. Och när man sen på 1800-talet kom på att man skulle ha luckor för eldstaden steg effekten till 60%. Ute i landet fanns det en mycket omhuldad hemindustri som också slukade bränsle, brännvinsbränningen. Den kan ju synas vara marginell, men 1829 drack vi faktiskt 23 liter brännvin per skalle och år. Och man beräknade att det då fanns 170 000 pannor i landet där mäsken stod och puttrade och de eftertraktade ångorna destillerade i rören genom kylkaret. Hur såg då skogen ut i södra mellersta Sverige vid mitten av 1800-talet? Bergslagen liknade nog ett stort kalhygge. Lokalt fanns det nog skog där man inte hade så goda transportmöjligheter. Det fanns gott om enstaka lövträd och buskar och landskapet kunde ge ett pastoralt intryck med alla betesdjur. Men stora arealer var nerbetade och nedbrända. Tron att man i ett fattigt, bonde och förindustriellt samhälle skulle leva i harmoni med skogen är en myt. Man utnyttjade den. Nästa program.